Jag ska berätta om hur kolatomer går runt i naturen i ett kretslopp. Ute i naturen så finns en mängd föreningar som innehåller kol, kolföreningar. De finns på massor av olika ställen. Ett exempel, det är ute i luften. Så finns det en gas som heter koldioxid och den innehåller kolatomer. En sån här koldioxidmolekyl innehåller en kol och två syre. Det skriver alltså CO2, koldioxid. Koldioxid, det är en gas som växterna tar upp genom sina blad. De tar alltså in koldioxidmolekyler genom sina blad. Växterna tar också upp vatten. Och en vattenmolekyl innehåller två väte och en syre. Det skrivs alltså H2O. Växterna tar upp koldioxid och vatten. Och med hjälp av solens energi så kommer de att bilda molekyler av den här koldioxiden och vatten. De kommer att bilda druvsockermolekyler. Och det är den här druvsockermolekylen som bygger upp hela växten. Den skrivs C6H12O6 därför att den innehåller 6 kol, 12 väte och 6 syre. Hela den här processen kallas fotosyntesen. Fotosyntesen är alltså när växter tar upp koldioxid och vatten och med hjälp av solens energi så omvandlar den koldioxid och vatten till druvsockermolekyler som bygger upp hela växten. När nu kolatomerna har hamnat i växten så kommer de kunna gå vidare. Det händer ju till exempel om vi människor äter en växt. Då kommer vi ju få i oss de här kolatomerna. Vi äter kanske sallad, vi äter en frukt, vi äter en smörgås som innehåller vete. Och vete är en växt. Så när vi äter dem så får vi i oss de här kolatomerna. Det kan ju också vara så att det är ett djur, till exempel älgen där, som äter växten och får i sig kolatomerna. Om vi sedan äter älgen så får ju vi i oss kolatomen. När vi väl har fått i oss de här föreningarna som innehåller kol, kolatomer, så kommer vi att bryta ner de här molekylerna för att få energi. Vi kommer att förbränna de här molekylerna för att kroppen ska få energi. Vi förbränner dem och av den här molekylen bildas då återigen koldioxid och vatten. Det innebär att kolatomerna har återkommit ut i luften i form av koldioxid. Den här processen, när vi människor och djur förbränner kolföreningar som druvsocker och det bildas koldioxid och vatten, den processen kallas för förbränning. Det kan ju också vara så att när vi djur, människor, växter, vi innehåller ju kolatomer. Det kanske inte är så att någon äter upp växten utan den dör istället. Ja, vi människor kanske också dör. Djuret dör. Och istället så hamnar de i marken, ligger i jorden. Fortfarande så finns ju de här kolföreningarna kvar. Kolatomerna finns alltså kvar nu fast under jorden. Det finns växter och djurdelar som har legat under väldigt hårt tryck och hög temperatur i miljontals år. Kolatomerna finns kvar, de kommer förändras lite molekylerna och så småningom så bildas det olja. Och oljan innehåller de här kolatomerna. Olja, det är det vi sen tar upp ur marken och tillverkar eller gör bensin, diesel, fotogen till exempel. När vi då har tagit upp oljan och det blir bensin, då kommer alltså kolatomerna ha följt med in med bensinen så den finns i våra motorer. Motorerna kommer förbränna, bryta ner de här föreningarna och kolatomerna kommer ut i luften återigen som koldioxid. Kolatomerna går alltså runt i ett kretslopp. Jag tänkte repetera det här lite grann. Det finns alltså i luften
koldioxid, en gas som innehåller kolatomer. Växterna tar upp koldioxid, så kolatomerna hamnar nu i växten. Djuren äter växter, kolatomerna hamnar i djuret istället. Eller vi människor äter växter, då hamnar kolatomerna i oss. Det kan ju också vara så att vi äter upp djuret, ja då går kolatomerna från djuret och hamnar i oss. Vi jobbar med våra muskler, vi kommer bryta ner de här molekylerna och kolatomerna kommer ut i luften som koldioxid. Det gör ju djuren också, de bryter ner kolföreningar och det bildas koldioxid när de jobbar. Det kan ju också vara så att växter, människor och djur dör. Det kan ta många miljoner år men bildas olja. Det betyder att kolatomerna nu ligger ner i marken i form av olja. Vi plockar upp oljan. Det blir till exempel bensin. Så kolatomerna hamnar nu i bensinen i våra motorer. När motorerna sedan förbränner bensinen så kommer kolatomerna återigen ut i luften som koldioxid. Kolatomerna går alltså runt i ett kretslopp hela tiden.